38, effect P watt watt hos en lampa är proportionellt mot kvadraten på spänningen U volt över lampan. Och detta kan uttryckas med formen P är lika med K multiplicerat med U upphöjt till 2. Bestäm K om vi vet att vid spänningen 220 volt är effekten 100 watt. Så har vi 100 watt är lika med K multiplicerat med 220 i kvadrat. Dividerar vi båda led med 220 i kvadrat. 220 i kvadrat. Så har vi K är lika med 220 i kvadrat. Nej, 11 menade jag. 11 dividerar med 220 i kvadrat. Det blir 2,27. 2,27 multiplicerar med 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4 upphöjt till negativ 4. Eller 0,000227 kan ni svara på. Vid vilken spänning är effekten 5,0 watt? Så vi pratar om spänning. P är lika med K multiplicerar med U upphöjt till 2. Spänning vi ska leta efter, så vi måste dividera båda led med K. Så har vi U upphöjt till 2. P dividerar med K. Litet K då. Vi tar ruten ur till båda. Så har vi U egentligen. Ruten ur P dividerar med K. Så om vi tar U lika med ruten ur P, vad är P? 5,0 dividerat med K är, jag kan väl använda 11 220 upphöjt till 2 delar då, så att det blir lättare. Okej. Och sen jag skulle visa min skärm så att ni vet hur man gör det med min räknare. Och ser ni min skärm då, min räknarskärm, så tar vi ruten ur, shift, x upphöjt till 2, den ruten ur. Så tar vi parentes, 5 dividerat med, och sen parentes igen, 11 dividerat med 220 upphöjt till 2. Så, parentes och sen en till parentes. Så det skulle komma 148. Så vår U, alltså voltspänningen är, vad fick vi? 148 volt.